Escape the Subway. Okej. Okay. Och själva videon representerar inte överhuvudtaget vad det är för bana. Och den är disliked som en fan. Så vi får lika gärna ta att det här är nog den sämsta banan i Roblox historia. Tjenare, så kolla, här går man ner Subwayen och där står det I'm sorry, we can't let the infection spread. Så det verkar som det har varit en zombie-apocalypse där. Och så bara, there are zombies down here, help us. Det är vi som är liksom zombies här, har varit här nere och polisen måste stänga in oss. Jaha, men då måste vi komma ut ju. Exakt, så vi måste komma ut. They locked us in a subway to the zombie infection from spreading. Let's find another way out. Okej. Okay. Sen hackar hon så här smartare med liksom bara, men de har stängt ut så att inte världen dör. Det är zombies. Så vi ska försöka komma ut så att världen dör. I better get a race. Okay, vi måste fly här nu från zombie. Ja, vi måste Nej! Fly. Jag blev en zombie. Du drar deras green glue. Green glue. Goo. Oh shit. Fan, jag börjar här uppe. Börjar du uppe? Ja. Ja just det, jag trampade på den här blåa grejen, va? Eller gjorde du inte det? Nu gjorde jag det. Okej, gud. Här är en polis som bara, they are coming through the vents. Be careful when you go through. Okej, så vi ska igenom ventilen här. Här så, we need tickets to get past it. Ja, för vi kan ju inte planka när det är en zombie-apokalyps. Vi måste planka. Alltså, vadå, vi får inte planka? Nej, vi får inte planka för det är en zombie-apokalyps. Vi behöver biljetter där. Ja, men vi måste fortfarande hålla i lagen. Vi måste ta oss igenom det vänst då. Ja, exakt, här. Shit, det är fan zombie som vår dör. Ta oss Ta den, ja. Jävla zombie. Ja, det är zombie som klättrar upp här. Och jäkla mycket så grönt är där nere. Ah! Wow! Hur kändes det i benen att komma i green goo? Ja, det kändes lite som ett barn. Kändes det som ett adventure? Men varför? Jag kan inte hoppa över. Jag står och väntar på dig här, det är lugnt. De har inte klättrat upp än, så det är lugnt. Men varför? Jag kan inte hoppa. Fan, du är sämst där nu. Fan. Det är säkert sådana plattformar man inte kan hoppa i slutet. Du måste hoppa innan slutet liksom. Men den andra tror jag du kan hoppa i slutet. Det var den första du inte det var första, okej. Okay. Det brukar bli så ibland. Ah! Nej, det var en sån igen. Men va? Ser du, jag hoppar så där långt ut jag kan, men jag kommer inte upp. Ja. Men du kan nog inte hoppa så långt ut. Kan du också hoppa lite innan det, fast inte för sent. Och så lite för sent fast så innan. Så ska det se ut. Perfekt, dör inte på den här nu för det är fan det värsta som finns. Hur kommer man upp då? Ja, du bara hoppar upp. Så! Danger overhead live wires. Åh nej, det är en till. Nej men! Åh, men det var precis slutet där ju, Danne. Åh, jag kommer upp igen. Gött. Kom igen då. Det är en zombie, akta. Och så går det fint. Oh. Och så tar du den snabbt. Yes! Okej, nu är det laser här. Live wires overhead. Det är inte overhead, det är precis rakt på. Ja. Ja, vi klarar det. På en till checkpoint. Jävligt. Det är en gäst här. Och shit, där nere är det zombie som äter folk. Så vi måste gå balkarna. Balkarna? Ja, balkarna. Balkankrig, ja. Går man på balkar så orsakar man balkankrig. Okej, det finns en vägg som är trasig här. Jag ramlar ner. Okej, jag dog. Fan, du har aldrig klart en balkankrig. Jäklar vad snygga. Vi måste gå upp för den extra långa trappan. Och nu vet jag... Ja, det är en checkpoint här nere. Vad säger han? Poor guy, we need to cross those body parts. Ja, men! Vi måste hoppa på hans body parts. Men hur gör man många kroppsdelar? Det är inte samma persons kroppsdelar, hoppas jag. Nej, den här snubben har en jättestor kropp. En enorm. Han måste ju varit världens biff. Ja, synd att han blev zombie-mat då. Ja, kan han man inte hoppa. Han har tränat hela sitt liv för den här kroppen. Han har tränat hela sitt liv för att hjälpa folk från zombie-apokalypse. Det var synd bara att hans kropp samlades för det sättet. Åh, här kan man gå. För här har vi tickets. Nej, nu är vi på andra sidan, ja. Okej, så vi måste in i tåget. In i tåget såklart. In i tåget. Vi behöver tickets för att komma in. Vi kan inte hoppa över det. Vi kan inte plajka. Vi behöver inte tickets nu, eller? Nej. Fast vi gick väl igenom en jävla vänt, va? Ja, exakt. Men då plankar vi ändå. Varför kunde du inte bara plankat på rätt sätt istället för planka på fel sätt? Planka på det lagliga sättet eller på det olagliga. Ja, exakt. Planka på det lagliga sättet. Fan, det är folk som har dött här med ju. Ja, det är jävla fläckar där. De har dödroppat. Kan han gå, eller? Okay. Fan, jag måste hoppa på den här zombien. Ja. Och shit, hans body parts över nu.
Och jäkla, det är en giant zombie arm här ute. Oh shit, vänta med mig. Vad säger han? That is one giant zombie arm. I wonder where that came from. Quickly up the emergency stairs. Jävlar, en zombiearm. Kommer det komma jättestora zombies här? Det märker vi. Harry stairs. Åh, gött. Oh, checkpoint. Härligt. Jäklar vad det har droppat grönt här. Vad fan så puttar de in? Åh, jäklar. Han har gått ner i split, den här killen. Han har gått ner i split. Ja, du kommer se här. Det är en stackare som har... Han sitter i split här. Åh, där ja. Det blir väldigt mycket grönt runt de stackars kameran. Jaha. Jävlar alltså. Ser du att resten av trappen är helt ofri? Peter Pan skugga här också. Åh, det ser ut som någon har fullt liksom ner. Ja, det finns ett sånt berg. Ja, det är han. Shit, här ligger det lik. Hans skugga. Jäklar vad grönt det är. Jaha. Åh, checkpoint. Checkpoint. Hit. Okej, här är nästa tåg. Nästa tåg. Nästa tåg. Ska vi kanske på... Ska vi in här? Här måste vi vara. Ja, här. Ska vi in här kanske? Åh! What? Nej, men dog bara. Va? Jag kom hit. Men va? Kom du vidare? Ja. Ja, yes. Ja, okej. Gött. Okej. Nu är det jävligt tajt där. Kan han sluta gå på oss? Jag kom ut i världen! Han hoppar ut i världen för mig. Jäklar vad röd himmel det. Ja, död himmel. Ja. Har du tänkt hur livfullt det kan vara åka Subway ibland? Jävligt. Oh, jävlar. The drivers. Oh shit. Oh my god, the driver has been eaten. Looks like we're going to crash. Oj, jäklar vad vi lutar. Vi lutar som fan. Gör vi? Ja. Nej, inte här. Gå in, längre in. Åh, hej. Åh, shit. Det lutar. Okej, vi måste ner. Shit. Jäkla ektoplasma eller vad det är för någonting. Måste ut genom fönstret. Nej, jag rullar ner. Så nu säger han, oh, ouch, that hurt. Whoa, that is one giant zombie. Oh, jävlar. This is the only way out. Okej, okay, då får vi. Mm. Det är lava och grejer. Ja, vad har hänt med världen? Hans ögon hoppar vi på. Ja, men så snubben hoppar på mig igen. Jag hatar den snubben. Den här zombie ser helt helvete ut. Hans ögon, det är så här Happy Tree Friends sketch. Ja, typ. Ja, men så står han på ögat fortfarande. Kan sluta vänta på mig? Ja, men han är ju Mr. Piggy. Ska vi in hans mun? Ska vi? Jag tror vi ska in hans mun. Dör vi inte om vi går på hans äckliga tunga? Nej. Wow! Wow! Jag sögs in! Alltså, jag är ju... Är du inne i han? Ja. Tja! Hej! Oh, we have been eaten! Let's find a way out! Vänta, är vi inne i hans mage nu? Ja. Det är fan enormt! Jag la mig i soffan. Jag dog. Här är en till jättestor snubbe som var jätte... biffig kropp som har räddat våra liv nu. Fan, vad stort huvud. Hans huvud är större än min kropp. Jävlar, vilken äcklig arm. Okej. Jag går igenom hans strupe nu, tror jag, eller någonting. Ja, det är väl den yttre magmunnen eller vad fan det heter. Yttre magmunnen. Låter jätteäckligt. Hoppa på hans ben. Nej, jag råkar hoppa. Men alltså, ja, vi är på hans skelett just nu. Ja, för alla vet att magsäcken är ju liksom inne. Skelettet är ju inne i matsäcken, så all mat skvalpar ju omkring längs ryggraden. Och inte nog med det, så är ju skelettet också bara, alltså det är ingen skinn eller muskel eller någonting runt sig. Det är liksom bara helt ensamt. Ja. Och nu är det gissningsspel. Gissning, okej, okay. Här går det inte att fuska, tror jag. Eller vi kan, okej, okay, inte den. Nej, det är mitten. Då är det här. Nej. Nej. Okej, okay, vänster. Shit. Det kanske inte går att fuska, nej. Vänster. Det kan ju vara vänster igen. Men jag tror jag inte. Det borde gå att fuska. Vänta, nej, det är inte vänster igen. Jag tror att det är vänster höger. Yes. Japp, det är vänster. Om det är mitten nu, då är han en idiot. Ja. Om det är mitten. Nej. Nej, det är vänster igen. Vänster, höger, vänster. Ja. Vänster, höger. Sen vänster, sista. Och det måste bli vänster igen, va? Nu kan det vara mitten, för det har inte varit innan. Vänster igen. Okay. Då var han inte en idiot. Shit, vi kommer ut! Shit! Wow! Ja, vi kommer ut ur någonting. Ja, jag är ju kvar här. Jag vet inte var vi kommer ut någonstans. Alltså, det är inte... Han är ju inte ens här. Han är inte ens här. Men kommer vi ut hans kropp, eller vad är det? Jag tänkte det, men det verkar inte så. Nu ska vi bara hoppa upp för ett berg.
Härligt. Okej, jag är uppe. Hej! Här är han igen. Look at those climbing zombies. I wouldn't touch that green slime. Han är lång som fan när han berättar det. Han är dutt som fan liksom. Climbing zombies. Nej, shit. Jag nuddar med mina killes här. We made it out. But we need to get out of this zombie infection city. Take that car. Åh, kan man sitta fler? Vi får se. Vi får se. Men nu ser det ut som att det är the final rush här verkligen. Ja, just det. Ta safe pointen. Ja, safe pointen. Det jag tror inte det ser ut. Oh shit! Hur fan kör han? Vem fan tror han att han är? Två sitsar. Nej, tyvärr. Nej, fan, okej. Okay. Ja, då får du köra först. Jag tog inte sats. Wow! Åh, oh, jävlar! Shit, mannen! Nej, jag dog! Jag dog som fan! Jag med. Jag blev världen. Vilka jävla car mechanics som har kommit nu. Och fan, det här är fan inte... Nu behöver man inte spela scrap mechanics längre. Nej, exakt. Du är fan car mechanics i det här spelet. Ja, oh, men fan, måste man svänga här? Oh. Ja, det måste man. Jävlar, vad stora zombies! Wow! Jag är framme! Jag kom fram! Yes! Wow! Jag vann! Nej! Ja! Fan! Jag ser det kommer där, Marcus. Kom igen nu. Visa att du är en riktig förare. Visa att det är du som har körkort. Jag visar att jag är en riktig snubbe. Kör, måste kör fort nu. Snyggt. Åh, jag är framme. Yes, rulla in här nu i stan. Yeah! Wow! Yes. Yeah! Så. Alltså, vi bor i några hus mitt inne i stan. Ja, det kan man säga. Härligt. När man har tagit den här lilla grejen som du flyger på nu, då kan man stänga av spelet med gott samvete. Då så nu stänger man vunnit. Ja, nu stänger man hela skitspelet. Fan, jävla skit. Ja, fast det var ganska kul. Ja. My little pony 3D och HD. My little pony, my little 3D. My little 3D. It used to be just HD, but now it's 3D. Så vill vi till Ponyville, Crystal Empire eller de andra ställena som inte existerar? Ja, vi går in på Ponyville då. Ja, på om du vill. No killing or being a murderous character. Så att man kan döda andra ponies. Fast man får inte. Men man kan. Okej, så nu får vi välja en My Little Pony. Jag vill vara den där blyga även. Vad heter den? Fluttershy. Ja, just det. Fluttershy. Nu sa jag fel, va? Ja, vad fan är hon? Vad är hon? Okay. Jag älskar en Big Macintosh. Rainbow Dash då, vad är hon? De borde bli stämda av Apple. Du. Jo, hon finns! Alltså, Applejack är ju ganska fin. Alltså. Vi kör den. Jag är Fluttershy. Jag är Applejack! Jag är ful som fan! Hi there, I'm very very shy. Fluttershy gick ensam ute mitt i natten på torget utan någon alls. Var är du ens? Helt ensam, jag vet inte. Jag är här med någon som har lykta. Det är så jävla mörkt, har vi en lampa eller? Ja. Hi Applejack. Hi Fluttershy. No, I'm too shy. Eller jag måste ha den här jävla cowboy-accenten också, va? Ja, just det. Hej, Fluttershy! Jag vet inte. Hur pratar Fluttershy? Pratar hon överhuvudtaget? Hon pratar så här, typ. Pratar så här. Jag är så blyg så att jag kan prata med jag. Ja, du måste snacka som att du är blyg hela tiden. Jag vågar inte riktigt gå över bron. Jag är för blyg. Jag vet inte vad som finns där. Jag har fan en hamburgare med mig om jag är hungrig. Ta upp tre så har du lykta. Tre? Nej, två är lykta för mig. Jaha. Har du några sådana här superpowers där nere typ? Alltså jag har ju väldigt mycket konstiga saker. Jag har en öldunke. Ja, jag har det också. Öl kan jag dricka. Yeah, kan man flyga om man är en sån pony som kan flyga? Din karaktär har ju vingar. Men den första knappen där, är inte den vingar för dig? Jag vet inte, jag får inga vingar. Nej, det kanske sparkar eller någonting. Kan vi sparka ihjäl den här cloud chasern? Varför är det så jäkla natt? Kan det inte bli dag? Det är väldigt natt, jag kan inte se ett piss. Nej, det är det. Hi pony. I'm happy, säger den där ponyn. Huh. Ah, ja. Hey man! Det säger inte pony! Jo, men speciellt inte Fluttershy. Vi måste skriva så här, någonting som en pony hade skrivit, typ. Hello every pony! My name is too shy to tell my name. Det var nästan hästljud. Vi är ju gör hästar. Gör de ens hästljud? De gör väl aldrig hästljud ens? Nej, jag vet. Men vi är ju hästar tekniskt sett. Ja, det fanns sant. Jag tyckte att de glömde ha det. Och just det, fan, jag har en lykta också. Hey. Just, jag har en lykta också. Fast min lykta existerar inte. Nu finns den. Här bor... Smazin. Det är custom. Det är en egen häst. Ah. Det är en häst som inte finns. Ja, ah, jag går och lägger mig nu.
Kan man sova? Säg inte att hästen kan sova. Jag tror inte det. Men jag sov med ögonen öppna. Oj, det blev dag. Åh, shit, vi kan gå ut idag för fan. Good morning, everypony. Här kommer någon flygandes. Hackad fan. I got a huge problem with my horseshoe. Ah, här var det Forbidden Forest. Vi går in här. Förbjudna skogen. Det är så här Harry Potter har flyttat in till vid sidan av här. Jag vet inte vad skogen heter, men det finns någon jävla så här Forbidden Forest. Ja, just det. Det är dit de åker i något avsnitt, va? Ja. Och shit, man kan simma upp och ner på. Kan hästa simma? Ja, tydligen. Det enda jag vet att det är att hästar, de sover väl när de står upp, va? Good ja. Swimming pony! Gud, det låter så förnedrande. Du simmar väldigt bra, pony. Du simmar väldigt bra! Pony! Jag kollar med så jag kan flyga. Alltså, vad fan är det för jävla skog? Ja, det är finns... alla möjliga olika träd ja. Inne. Svarta träd och liksom björkar. Det är verkligen en mångfaldsskog, får man ja. Säga. Här finns någonting. Står det någon och skriver med sitt blod? Hello, please stay Iris away. Okej, okay. Iris away. Okej, okay, vi går ner. Okej. Okay. De säger åt oss att vi ska ner här. Nu blir det plötsligt någon... Det här är inte My Little Pony längre. Nu blir det så här nuclear reaction explosion typ. Exakt. You pathetic muse, you should respect everything you we've given to you. Now your world will end. Do not expect mercy. Okej. Okay. Okay. I do not expect mercy. Kan man inte komma in? Men vad fan? Ja, men vad fan? Det visar att det här var vägen ut ur spelet. Härligt. Yes. Det här är Fidget Spinner Tycoon. Och han ser så jävla glad ut. Ja. Start your own fidget spinner factory. Så att jag har ingen fidget spinner, så jag måste starta en egen fabrik för det, helt enkelt. Ja. Och självklart vill jag med min bästa vän för att skapa min egna fabrik. Jag vill bli lika glad som den där killen. Ja, men. Man ser att han har precis fått sin första fidget spinner. Exakt. Och det är det vi ska få nu också. Vilken fidget spinner kommer bli min första? Vad är det så helt konstigt? Vi är inne i ett rum som är jättestort. Det är ett barnrum, är det? Ja. Okej. Okay. Okej, okay, så start produktionen då. Här, start working. Det kostar ingenting. Nej. Okej, är det en automatisk dropper eller? Är det en fidget spinner? Får se. Jävlar, de är real size för våran karaktär, inte real size för rummet. Nej, det är sant. Vi kommer inte kunna sälja dem till någon. Barnet som ska leka här, det blir väldigt ineffektiva leksaker. Ja, exakt. Väldigt ineffektivt. Man får 2 spänn för varje fidget spinner som vi säljer. Nu i början alltså. Kostar de så lite, det värsta billigt. Ja, jäkligt billigt. Men vi kan ju tänka att det är dollar, men det är fortfarande billigt. Ja, det är ju dollar, det står ju dollar på. Ja, det är sant. Men alltså, ja, det är fortfarande billigt. En fidget spinner kostar väl typ liksom $40 eller någonting. Ja, är det så nej, mycket? Nej, vänta. Typ 70 spänn, så det blir typ $8. Ja, det är rimliga priser. Kan köpa $70, det är typ 700 spänn. Jag tycker det är kul att just fidget spinners, de har ju 4 stycken kullager i sig. Ja. Tänk hur mycket kullagers industrin måste ha ökat så fort fidget spinners kom. Ja, det kan man nog konstatera. Jag har köpt 2 stycken nu, så nu droppar det 2 stycken här. Jävlar, jag måste köpa en till. Faktiskt, det genereras pengar lite fortare nu här. Ja, det är en liggande spinner och en stående spinner. Mm. Ja, nej, nu är det bara en vanlig tycoon, så vad säger du? Ska vi skippa att göra en egen fabrik och försöka köpa en istället, eller? Köpa en riktig, menar du? Ja, köpa en ja, riktig. Ja, absolut. Jag vet perfekta platsen för att köpa en. Ja. Så det här, det har inte någonting egentligen med fidget spinners att göra överhuvudtaget. Ja. Men, de hade en bild innan, jag kan till och med gå bak för att visa den. Den här bilden, bara för att locka in folk så har de lagt en fidget spinner i hennes hand. Mm. Så att man måste kunna köpa en fidget spinner. Mm. Och det här spelet är som Tower Unite. Ja, men så, det ser inte festligt ut. Jo, exakt. Så i det här spelet så ska vi försöka typ gambla någonting, få upp pengarna. Och sen ska vi skaffa en fidget spinner, det är vårt mål. Så att man måste vinna för att få köpa en. Exakt, jag tror det. Vi går till butiken direkt och kollar. Absolut. Men så fort vi ser att det är... Åh, det ligger fidget spinner här. Ja, jag har skaffat en. Jag har en. Gick det så jäkla fort? Du har inte vunnit någonting. Och jäklar, du står och spinner där. Ja. Jag är på G här, vet du. Okej, okay, kom hit. Det var en låda fylld med fidget spinners. Okay. Vi behöver inte skaffa något jobb. Det är hela grejen. Där är du, tjena. Tjena, kolla här. Du kan bara ta vad du vill ha. Jaha. Och så kan du spinna igen och klicka på det. Klickar man där nere kanske? Nej. Ja, du bara klicka på fidget spinner.
Okej. Okay. Ah. Så den... Ja, det var lätt uppdrag. Det tog ungefär 2,5 sekund att komma fram till den här då. Exakt.